Vi önskar det är helt fantastiskt. Det är verkligen en stor ära för hela klubben och alla som är involverade. Vad betyder det sånt här pris för klubben? Men det känns som både för oss, för spelarna, för oss ledare och alla samarbetspartners att det är någon slags erkännande över det, att det går att starta upp parasport från ingenstans. Och att det kan vara hur kul som helst för alla inblandade. Gärning Fond, ja men det känns jättebra. Det är, som, det är bra att vi verkligen är engagerade för, ja, vi behöver det här. Nej men det betyder jättemycket. Det betyder liksom att, ja, engagemang, att de verkligen är engagerade. Får oss att börja hålla på med det här. Utan, ja, det betyder mycket kan jag säga. 1, 3! Det känns ju alltid roligt att få priser. Det är det man är ute efter, att få vinna priser. Det är ju bra med laget, särskilt om man vinner matchen, men det är ju ändå, det är även bra att få att klubben har fått priser, att man har gjort något bra. Jag tror att det betyder jättemycket att det lockar fler att komma hit och att det kanske bildas andra klubbar här i Sverige. Vi är ensamma i Sverige just nu och det skulle ju vara roligt om det fanns fler klubbar, speciellt ungdomar men även vuxna, och att det fanns klubbar så vi kunde spela matcher mot dem. Vi har ju sedan länge varit en resurscenter, ett resurscenter för hela landet. Så det som vi hoppas på framöver, kunna starta upp och hjälpa andra föreningar att starta upp. Och att eventuellt bilda landslag för dam och för herre och mixat landslag i five-a-side. Och den enda anledningen det är viktigt, det är lite som priser, i sig är de kanske inte så viktiga, men det gör att du får en dragningskraft i verksamheten som gärna borde se bollen i skuggan i sargen. Man får en dragningskraft som gärna både bredden och av de som är satsa med, så att det är fantastiskt kul. Tack, Gärning Fonden!